kvar av sista säsongen. Nej, näst sista säsongen av Avatar. Ja, tänkte bara, har du en koll på tills? Ska man börja med... Vad är de börjar med LCS? Är det Doran Shield på Trundle? Det är väl det. Men de har ju nerfat den. Doran Shield. De har inte nerfat den i LCS, men... Fast jag tänkte, den blockar den hans Q. Och jävla mycket mindre du är nu. Blockar han GPSQ? Blockar Doran Shield GPSQ? I don't know, man. I simply don't know. Jag tänker bara Doran's Blade, YOLO. Swaggy. Ja. Jag är Trundle, jag bryr mig inte. Ja, han går runt. Kom, Simon, kom. Haha. Ta mumu, ska jag inte jungla. Hey, I just bit you. And this is crazy. But I am Trundle. Tja. The king of trolls. Hey, I will bite you. Haha. Take that. I am better than you will ever be. Så jävla korkad. Man kan inte jag inte en Master Yi. Inte med Mumu. Nej, jag tänkte säga det. Bra dock. Han är arg. Det skinnet har ju gamla pelare. Det var första gången jag såg det. Är det såhär snuskigt grönt eller? Nej, men alltså de ser likadana ut som de gjorde förut innan de reworkade Trundle. Ja, det är traditional Trundle. Jag har inte tänkt på det med det här skinnet. Man får en AD. Jag springer bara in via river. Okej. Okay. Det är bara kör, liksom bara kör. Go! Okej. Okay. Även om det här failar nu så är det värt. Vänta, jag pelar det snart. Eller kanske inte. Nej, ja, skitsamma. Jag hade ingen mana åt den. Vad kostar den? Den var en bit kvar. Så. Nu kommer han förlora... Tre caster minions och en Astrid. Ska jag pusha vidare eller? Nej. Men nu börjar han slay. Nu kommer min fortsätta pusha. Då måste jag stanna. I belong to you and you belong to me, ma. Sweet balls. Fan, andra gången de kommer undan med jättelite. Kalle, sätt en djup ward bot som sagt. Så kommer jag ner till level 6. Jag har ingen ward just nu, men... Ja, men vi kommer on my way. Nej! Fan, jag har ult så snart också. Ja, det hade varit en perfekt ult, men det var så 5 sekunder kvar. Alltså... Den hade sett helt annorlunda ut den där fighten om det var 5 sekunder senare. Ja. It's not the same shit, CJ, and you know it. It's not shit and you know it. Jag kommer bort. Det är fan nice, jag skulle inte kunna gjort utan healsen och silencen och allting. Lag! Ja, onödigt av mig där. Nej, jag tyckte om mina heals. Well done, see. Alltså jag laggade så mycket då, så jag... När det var på hälften av HP:t, då började jag klicka på min ult. Och så såg jag att den kom fram till... Det kom fram till världens tacktal nyss, men det hörde jag inte så. Jag tänker inte det. Jag tänker inte säga om det. Jaha, okej. Okay. Nej, men fan, bra jobbat. Jag silensade till och med S-Hual, så han inte kunde komma. Ja, det sa jag. Jag tackade för dina heals och din silence, etc. Det är bäst. Ja, jag pressade på R och Q. Master Yi. How to. Oh, jag kommer bort. Vänta. Och tappa först. Okej, så nu. Jag kommer bort. Gå in. Ta karma, fan och hopp. Hurricane. Oh, shit. Jag är på väg. Han har ult. Jag gick inte som jag hade tänkt mig. Nope. Kanske inte så smart, men... Oj, tampa... Oj, jävlar! I should have known. Det är inte bara secure nu, utan... Jag hade ulten, vad hände?
fuck it, jag kommer. Jag kommer. Fortsätt, jag kan tanka. Bara kör. Arg på väg alla dagar. Vad är det? Jag ska med Arg hoppa fram en lyska. Ja, är det hon? Är det? Nej, fan. Oj, magnifik. Ja, bättre, piller om 3, 2, 1. Kul! Det var bra. Aj, så nära. Tänker du? Ah, nice! Ni har han, ni tog henne. Jag ghostade in för att så fick jag gå och ta henne. Åh, nu med. För det där, men... Yikes! Ah, det är inte bra, gud. Ah. Nej! Vad synd. Nej, det var synd av dem ändå. SS topp. Jag tror att det är ditt stöd, Simon. Jeppe kommer. Ja, men jag vet. Ja, Jeppe sa, Jeppe kommer, va? Eslaven. Vad fan tänker du på? Vem är den här Jeppe August? Här är han i Pardas för duell. Nej, men sa du kaffe? Kolla hur snabb jag är. Inte Oh shit, Tompa. Här, kom hit. Jag... kör en riktig face roll ulti bara. Nice. The baits. Jeppe kommer in bakgrund. Okay. Nice. Jag har pelar om 2. Va? Han kunde komma igenom. Hela smal igen. It works out, you know. Nice. Jag tycker nice. Han works out, så han borde ju vara biff, inte jävla skinny. Shut down. Jag tror att shut down på GP, jag bara va? Hur? Aha! Oh, shit. Hon klänsade för tidigt. Hörni, lite hjälp. Eller så här bakom sig, det hjälper. Alltså, älskar ljudet när Trundle biter ett ton, bara krossar sina egna tänder, bara. Han borde säga typ såhär, au! Aha! Miss! De borde ha ett såhär joke när han käkar tower, bara det ska han ha hörn in the morning. Fast tandverk brukar väl vara ganska med en gång. Det skulle gå såhär, om man kan se det senare hela tiden. Din logik är för svag faktiskt. Vadå någonting? Att han ska få ont imorgon. Okay, nu kommer. Har man tandverk så får man ont på en gång. Rawr. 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 Kolla karma. Fan. Ja, yeah, she's a bitch. Pun intended. Menar jag att karma's a bitch? Ja. Report my team. They all suck. Dick. Jag kommer. Oh! Okej. Jag tyckte det går. Hela dig så bara, ja. Så duschar. Käften. Det var meningen, okej? Okay? Jag tyckte synd om honom, så jag... Verkligen. Sluta trolla nu, Krasmar. Jävlar, blir Trundle större när han lutar? Han subjugatar folk och så blir han större. Vet han har ganska weird fetish. Simon fettare. Jag hade sen inte göra på. Jag vet det. Inte, det var inte det jag skrattade åt. Jag är ledsen Tompa. You are so lonely. Eller okej, okay, du fick den. Vad?
Jag tog våran blå Simon. Ja, jag vet inte. Titta, de är livrädda för mig. Trendel OP. 25 minuter in, vi leder, så vi kan finna. Ja, check ulta! Nej, det tänkte jag. Nej! Fan! Ja. Ulta, gubbe. Vänta, det lagar till, vad säger någonting? Hjälp mig! Vänta, jag ska ta den här killen. Okej. Okay. Nu kommer jag hjälpa dig, Kalle. Nu kommer jag! Jag är död. Hämta mig. Okej, okay, ska... men jag kommer ta över sen när jag är mm? Och jag... Ah, tja. Vilken karma där. Och de kommer, ah okej, okay, de vet att vi är här. Fuck. Ska jag packa lite mer med dem hex och den hextek istället? Jag kommer, jag tepar. Ja dem. Ta med mig. Ludde ser jag to kill secure. Woohoo! Fortsätt. Min, om jag får be. Nej, jag tar den. En linda? Oh, nej! En linda? Nej! Jag vill inte ta killen. Nice. Vi vill när vi catch up där, oh fuck. Men fortsätt. Simon, du och jag lika... Kolla, jag tänker hela skiten. Tänker hela skiten som det ska, det går bra. Du är lika farm. Baba jibba du baba ja, det går bra nu. Men jag måste i, så det är... Baba jibba... Ja, jag suger på farm överhuvudtaget, så. Ja, han dog. Arrrr! Träffa ingen. Vi kommer av igen. Wow! Den jokes! Asså, vad är det? Någon som vill ha den här? Hörni, ska jag fucka upp för dem och dra en häxtäck bara för what the kom då, fuck? Kom då, Simon. Jag kommer. Herregud, här ska vi inte vänta på någon. Fokus på tanking, grabbar. Fan, jag var skulle sända som mig. Där är Mumu, så hilas jag. Ah, det var ton här! I'm gonna slap her in the face. Gör alla! Simon! Jag hyllar i dig! Jag ska dö en infinite edge. Vem dödade dig, Simon? Ari. Vem dödade Ari? Vem dödade dig, August? Jag dödade... Amum, tror jag. Då är det Amumu som har våran blue. Haha, detektiv Ludde, on the case! De bara, alla vet att en detektiv inte kan vara naken. Kostymen är liksom glued till mig. Jag vet inte varför de skulle vara nakna, men okej. Vad är det faktiskt också? För att de är detektiver! Ja, åtminstone, alltså, ja, jag kan i alla fall göra någonting. Vad kan du göra, Simon? Ja, just det, du kan bara stå där och börja dem, liksom, bara döda folk. Jag kan hoppa in och döda folk, alltså, jag kan hoppa också. Du kan inte hoppa, du har fan inga ben. Jag flash. Shit. Där tog det ett. Vad jag gjorde för att stoppa dem? Låt oss inte ens ta. Jo. Krasmo, heal! Jag håller på att dö! Va? Jag gör ingenting med. Vänta, jag kan heala lite här. De borde kolla sen om Katie har varit, om hon har varit AFK. Nej, det var 14. 15. Åh, det här är det bästa! Soppa! Anna, Anna, hallå!
have to use cringe. Nej, det är inte kring. Kom, ta dem. Men jag kan inte ta dem. Okej, vi kan ta dem nu. Take them up the butt. Ja, nu när jag är död. Ja, men det var nu jag fick ulti, så fuck you. Read the manual. Jo, men trollgudarna behövde lite blod helt enkelt för att kunna gå igenom med den här... Trollgudarna. Bröstoperation. Ja, kommer. Se, jag sätter fast. Nej, fusk! Nej, Gepi kommer! Gepi kommer. Gammalvana. Fan, tror du att du skulle kolla här för? Åh, de håller ju på deras bas, kolla. Ja, nice. Håll dem kvar där då. Ja, det är det jag gör. Your base. Ja, Mumu försökte ju recalla. Aha! Färdigbildad. Det är första gången jag faktiskt fått färdigbild med Masi. Antingen är jag... Ja, slutar. Jukes! Vad gör du? Vi behöver inte dig, just like your ex. Kör! Damn. Fan, Mumu han ulta. Okej, jag är död. No penta. Fortsätt! Jag nukar tanken, för jag är pro. Alla vet att det är alltid tanken som ska dö först. Det betyder att han är dålig. Vad är min quadra kill? Last hit! Vet någon hur man gör det? Jo, men jag som professionell. Vadå, what the fuck?